Välkommen igen, kapitel 3 bråkräkning, division av den denna gången. Okay. Eh, om du vill följa med så har jag eh, skrivit där sidan 59 och 60. Vi ska börja med, till exempel, jag har en hink här. Ganska stor hink. Så, och sen jag har en små hinkar där till exempel. Eh, kanske jag får lite större då. Så. Så. Och den här hinken är ju två 12 liter. Det finns 12 liter i den. Och den här är ju 2 liter och det är ju en halv liter. Så. Eh, frågan är hur många 2 liter hinkar kan vi eller ja vad heter man det? Och hinkar säger vi då. Kan vi sätta in den. Dessa. Det här 12 liter. Då är det kanske för dig är det jättelätt. Så säger vi bara att du ska dividera 12 med 2. Det är det 6 ja. hinkar då. stycket. Säger vi. Men problemet kanske när vi har, om vi gör likadan, 12 dividerat med en halv. Hur ska vi göra det då, då? Det kan inte vara att det blir sex stycken igen. Därför det har varit sex stycken när det är två liter. Men det är ju en halv, det betyder att varje liter, vi behöver två stycken sådana. Det betyder att det här ska vara 24. Därför att varje halv, eller två stycken halvor, då blir det en hel liter. Och vi har två liter, det betyder att vi behöver 24 stycken. För att visa den algebraisk så kan vi konstatera att vi kan multiplicera det istället men då byter vi platsen med den här. Så får vi 2 genom 1. Och här, det finns det ettan där, så har vi 24 genom 1 eller bara 24 stycken. Okej, okay. så om jag skulle säga att vi har en tredjedel dividerar med två femtedelar. Då har vi en tredjedel multiplicerar med, byter vi platsen för den här, skulle vi kunna ge. den tvåan går ner, den femman går upp. Så har vi fem halva, så har vi fem sjättedelar. Okay. Några exempel till. Tre delar dividerar med två. Ja, vi dividerar det med två. Kom ihåg att det är osynlig ettan där. Så vi har tre delar. vi gör ingenting med det här första här, vi gör ingenting. Men här måste vi multiplicera och sen byta platsen. Det blir en halv. Så har vi 3 14 delar. Okej. Okay. Eh, vad mer då? Jag tror vi har inget mer situation där vi kan göra, men till, eh, ett till exempel kanske 4 5 eh, delar, att addevidera med 2. Eh, femtedelar. Så så har vi fyra femtedelar multiplicerar med och sen tar vi platsen. Nej, de ska byta platsen. Alltså fem genom två. Så har vi fyra multiplicerar med fem och sen har vi fem multiplicerar med två. De är lika så blir det ett Sen har vi fyra dividerat med två, då blir det två. Okej? Okay? Så Om du tycker att det är jobbigt så det bästa är att du tittar en gång till eller pausa. eller titta en gång till. Men när du har förstått den så går du till sidan 59-60 och läser hur de har förklarat i boken. Eller om du tycker att det är inte är nödvändigt, du kan lösa uppgifterna 5057 till 3062. Och sen om du vill rätta dig så har vi facit 319 till 317. Och vi ses till det nästa genomgång.